sitta i kameran om man kan säga Malgen. Va, om du skulle säga varför du är kompis med Torsten, vad skulle du säga? Vad är det som är så bra med honom? Det mesta. Jag vet inte, det är Tora. Det är svårt. Det är så van och alltid umgås med Tora. Det har alltid funnits så många, alltså så många referenser, så många saker som bara vi har fattat. Det har varit som ett eget språk. Hade jag inte haft honom som min bästa vän så hade jag nog brutits ner totalt av känslan av utanförskap. Och det som jag nu förstår är faktiskt har varit mobbning under ganska många år. Det är intressant, vi kan ha, alltså faktiskt när vi pratar om det så här så har vi, alltså det är verkligen helt olika, det är diametralt olika uppfattningar. Vi svenskar finns ju inte juridiskt sett, det finns ingenting som heter svenskar, det finns ingenting som skyddar svenskarna, så att det är inte olagligt att till exempel säga liksom att jag hatar dig för att du är svensk, jag vill se dig död för att du är etnisk svensk, för att det finns ingenting som heter hets mot svensk. En antydan till ett messiaskomplex. Det handlar om att rädda världen och sådär. Jag vet att han har sagt det. Han var den sista korsridaren. Han skulle rädda Sverige från liksom okända hot. Ah, i helvete! Ska du bli rädd? Hallå, hallå, hallå! Folk vill sätta in mig i fack och sånt. Och vill sätta in partiet i fack. Jag vill ju förstå hur du tänker. Liksom. Så om du säger någonting jag inte håller med om så försöker jag tänka okej. Okay. Så tänker han där liksom. Jag vet att du inte vill döda någon människa liksom. Du är ingen ond person, det vet du. Annars hade du inte varit kompis med dig. Jag är nog ganska konflikträdd. Du vet nu eftersom du känner mig ganska väl. Nej, jag tycker väl du är bättre än många andra. Du vill fråga åtminstone. Vissa vågar inte ens fråga. Ja, men vi kanske inte är så olika ändå. Jag tror också att jag lider av någon sorts messias, rädda världen komplex. Våra tankar om hur man borde rädda världen och framförallt vad man måste rädda världen ifrån, de skiljer sig ju ganska mycket åt. Så det är viktigt att relationen inte bara blir någon slags professionell dokumentär. Ja, men absolut. Jag vet inte om jag är kapabel till att göra en bra film av den här historien, men jag är ju mitt i historien, jag är en del av historien. Hej, jag är Torsten Gullin, min bästa kompisar. Jag vet att ni säger så, ja. Min bästa kompisar. Alltså, jag vill om detta sista minuten, tror jag, som de filmar, så vill vi två...